Hallå! Hej! Skrik så skräms så har det. Ja. Men jag antar vi är igång nu då. Ja, precis. Vi ska ju köra lite introduktion här till, eller introduktion. Vi ska gå igenom lite grejer här kring det självständiga arbetet nu då. Vi har ju fått in lite kompletteringar och sådär. Ni sitter ju, som ni ser här bakom, sitter ni ju, eller i alla fall våra campusstudenter sitter och jobbar för fulla muggar och diskuterar det så. För er på distans så är det är faktiskt så det ser ut i campussalen här. Ni ser ju aldrig den sidan, utan ni ser den svarta lilla grejen där uppe. Det är faktiskt kameran som ni brukar titta utifrån då, så att ni får den andra vyn nu, även om den är lite suddig. Men John, vi ska, vad ska vi göra idag? Ja, vi ska väl, det här får väl bli som någon slags introduktion, även om vi har kört igång kursen. Men lite riktlinjer vad som gäller och hur vi går vidare i den här kursen är väl tanken, hoppas jag. Vi har ju tidigare flaggat för att vi har ju den här genomförandet här som inte var uppdaterad när vi tittade på det här sist. Men den här uppdaterade med aktuella datum och sådär. Och tittar ni i ett schema nu så kommer ni också hitta vissa av de här aktiviteterna så att ni vet när de är inplanerade. Det är inte jättemycket och riktigt allt är inte med, men det mesta. Men det finns ju några deadlines och lite där som man bör redan nu boka upp så att säga. Om ni missade min kursintroduktion här i februari, ni kanske inte redan då visste att ni skulle läsa den här kursen, så finns den på den här länken, så att det är bara att gå in och titta på den inspelningen i så fall. Så, för där drar jag ju igenom lite kursmål och sådär. Ni ser att det står to be announced här, och det är för att förhoppningsvis kommer Johanna från universitetsbiblioteket komma hit och vad brukar hon informera om, lite sökning i databaser? Framförallt det är hur man söker artiklar och vad man har för möjligheter som student. Vi har väl här på universitetet en del databaser som ger oss tillgång till ganska mycket vetenskapliga artiklar och sådana saker som vi kommer behöva använda oss av. Jag återkommer med den. Johanna har sett mästern när jag försökt boka in henne, så att vi får se. Hon är tillbaka på måndag, så då vet jag lite mer när hon har möjlighet. Men räkna med att det blir inom de närmsta veckorna skulle jag tippa på. Då. Det passar ganska bra här i början. Ni hör ofta till de första kapitlen när vi tittar på vilka hur uppsatsen ska skrivas då, eller utformas. Det första, ni har ju gjort de här, så här, ni har ju lämnat in en ansökan förhoppningsvis, vi hade deadline på den i måndags har jag för mig. Då är det som så att vissa har inte lämnat in någon ännu, och om ni har för avsikt att läsa kursen så är det av yttersta vikt att ni skickar in den här ansökan så fort som möjligt. Ni hittar all information som ni behöver här uppe med ansökan då i menyn. Men de flesta har gjort det där. Och jag har också fått lite kommentarer och frågor och sagt att den här frågeställningen jag har, den är inte alls bra, och jag vet inte hur man ska skriva en frågeställning och utforma den, och det är helt okej. Det är jättesvårt och det är nästan det svåraste. Ja, men alltså har man en bra frågeställning, om man säger så ger det sig mycket. Liksom, man har någonting att jobba utifrån hela tiden, så det är en viktig punkt i det här, och det ska ju helst också vara något intressant och något liksom bra syfte med. Det inte behöver vara, det att det behöver inte vara extremt unikt, att ingen har gjort det här tidigare. Nej. Det är givetvis kul om man kan hitta ett sånt ämne, men vi har inte det kravet på B-nivå. Man är lite noggrannad. Och därför ska man ju inte, precis som du sa, inte vara helt nervös, för att det är ju inte skrivet i sten det här ni skickade in, men det ger oss en hint om liksom vad ni tänker och funderar kring, och i många fall blir det väl det man går på, även om man hamrar lite på frågeställningen. För det är väl det vi har första workshopen till. Onsdag nästa vecka har vi workshop 1, del 1. Den workshopen är uppdelad i 2. Jag kanske bara inser att de borde heta 1, 2, 3 och 4 istället. Men så är det. Workshop 1, del 1 i nästa vecka. Det ni kommer att göra då, om ni tittar här, det är att ni helt enkelt ska presentera er frågeställning för er grupp. Ni har blivit tilldelade en grupp som jag återkommer till. Och i de här grupperna kommer vi att ha handledning. Vi kommer att sitta i en sal här på campus för campusgruppen, och för distans så kommer vi köra via Skype. Då får ni ett antal minuter på er att presentera och berätta om frågeställningen och varför ni tycker det här är intressant. Och även få lite feedback vid det här tillfället, kanske någon Precis. Kommer på att men det där skulle man kunna vrida på det så här och så vidare. Så grejen är ju att man förhoppningsvis tänker vidare på frågeställningen och försöker göra den så bra som möjligt. Sen har man ju ändå möjlighet att få lite feedback och som sagt hamra lite och tänka kanske lite andra banor under den här så. Men
för den skull ska man ju inte komma oförberedd på något sätt. Nej, liksom, absolut. Då faller ju allting. Ja. Utan ni ser ju här vad ni bör förbereda och kanske ta upp på den här lilla korta presentationen för de andra. Och det handlar ju om att gruppen ska få lära känna vad man ska jobba med. Alltså för er på campus, ni sitter ofta så tight så ni har ju det där naturligt. Men på distans så har vi satt ihop grupper då, så att man får lära känna varandras frågeställningar. Sen, de här inser jag nu, tiderna här stämmer inte. Jag såg att det står dubbelt där. Men det där kommer jag uppdatera alldeles strax. Ni kan gå på den här genomförande fliken här uppe. Sen ser ni också att det är del två. Och del två, om vi tittar när den var, så är den veckan efter. Den 4/4 så kör vi ju del två av workshopen. Och här blir det snart som så. Då har ni fått reda på, fått information om allas frågeställningar. Då ska ni gå igenom de här frågeställningarna och själva fundera på hur stämmer de här bitarna in på de andras frågeställningar. Och ni ska också ge förslag på minst två förbättrade frågeställningar. Alltså, eller alternativa, alternativa i alla fall. Frågeställningar. Antingen förbättrar ni den som finns eller ge förslag på en bättre frågeställning. Så, och sen kommer vi vid den här workshopen att gå bordet runt och alla får diskutera det här då. Givetvis kommer jag, John och Mats, som också är en del av kursen, vi kommer också komma med lite infall här. Jag tror till och med så kommer vi att ha ett separat möte innan det här, så att vi också sitter och diskuterar igenom era frågeställningar. Så att vi har alla tre tittat på dem, oavsett om vi är handledare eller inte. Så det är det första, för vi har väl konstaterat att frågeställningarna är extremt viktiga. Ja, oftast när man sitter och i slutändan får en rapport som man har lite svårt för, om jag säger så, så kan man ofta härleda det tillbaka till att frågeställningen har varit lite sviktande och lite svajig, och det gör att jobbet blir lite svårare än om man har en bra frågeställning och en konkret plan kring det som man kan driva genom uppsatsen. Om vi går tillbaka till genomförandet, nu ska jag inte gå igenom alla workshops här, utan vi kan ta dem lite övergripande. Men när ni har gjort den här första workshopen, jag skulle säga redan nästa vecka faktiskt, när ni börjar i alla fall zooma in på ett ämne, då är det redan här dags att börja skriva på första delarna i uppsatsen. Absolut. Fundera på det här med en inledning, en bakgrund, titta på tidigare forskning, vad är det som är gjort tidigare, och här har ni nog nytta av Johannas föreläsning där ni kan få tips om hur man söker databaserna. Sen kommer det att finnas en deadline för när ni skickar in det här, och den deadline är den 14/4. Så ni har någon vecka till på er här, eller en och en halv vecka på er från den andra workshopen. Men jag rekommenderar att börja skriva tidigt. Alltså det är också en viktig grej, det är lätt. Så kan ni ha, som jag förstår, nu är det en parallellkurs bredvid med ett större projekt, och det är lätt kanske att man springer iväg där och sen så hamnar rapportskrivandet efter hela tiden, vilket gör att man missar att få feedback och bla bla bla, och sen så försöker man skriva ihop något på slutet och då är man garanterat underkänd på den delen, för man inte riktigt hängt med. Så följ de här tidsplanerna och se till att som sagt komma igång även med den teoretiska rapporten. Yep. Då har ni som sagt en deadline. Ni kommer att skriva era, ni får skriva rapporterna som ni vill, om ni vill använda Docs eller vad heter det, om OS Text Writer eller något liknande. Ja, ni får använda egentligen vilket programvara ni vill för det där, men vid den här deadlinen så ska ni ha skapat enligt instruktioner då ett Google Docs eller Google Drive dokument som ni har delat med er grupp och er handledare. Och det är där den där texten ska finnas senast den 14/4. För sen kommer nästa del, och efter den 14 så blir det då fritt fram för alla i gruppen att kommentera på varandra, så att granska de här. Normalt sett när man kör exjobb så har man ju någon form av opponering i slutet på kursen vid presentationen. Men vi har väl valt att på de här arbetena snarare ha en löpande opponering rakt igenom då. Så att ni hela tiden jobbar med opponeringen parallellt med att ni också skriver, och ni kommer då ge feedback i det här Google-dokumentet. Hur ni sen väljer att jobba, om ni vill jobba live i Google-dokumentet eller om ni vill skriva vid sidan och kopiera innan ni färdigdefinierar som ni vill. Men kommentarerna kommer ni att få i det här dokumentet. Och då har vi en deadline för opponeringen. Det är en vecka ungefär man har på sig för det. Och då kommer också efter, vi har konstaterat det, att efter alla studenter har skrivit
kommentarer så kommer vi som handledare att komma in och skriva kommentarer. Vi kommer inte gå in precis klockslaget efter deadline och skriva och ta alla bra grejer. Det är många som brukar bli sura på oss att vi skriver då ganska mycket och tar, men ni har ju redan sagt allting, säger man. Så därför lämnar vi det där till och så går vi in och kanske tummar upp er lite när det är någonting vi håller med precis. Om. Eller talar om vi inte håller med eller om vi har ytterligare synpunkter och sådär. Mm. Så, så kommer vi att testa att jobba i år. Sen rullar det här på. Vi har ytterligare en workshop som är den andra delen i kursen som handlar om metoden som är nästa del i rapporten. Vi ska titta på flödet i rapporten här strax. Och sen följer en deadline för inskickning av den delen och sen så opponering på det och sen så har vi den sista workshopen här har vi skrivit handledningspass workshop 3 och vi brukar göra så i slutet av kursen när vi kommer till resultatet att vi har en handledning eller ett seminarium med där vi kanske tar förberedda frågor men man får komma på plats och så diskuterar vi. Man har möjlighet att utnyttja oss för att få styra upp det sista och få ihop helheten kanske. Ja. Och sen inlämning, opponering på sista biten och sen kommer vi fram i slutet på maj, början på juni och då har vi den muntliga framläggningen av arbetet. Och hur ni väljer att göra det är lite upp till er, den muntliga delen. Inspelningar kan ju vara bra på distans samtidigt som man är med och svarar på frågor via Skype och sådär. På campus så ser vi väl gärna att man håller en muntlig vanlig redovisning. Mm. Men det finns den möjligheten där också att göra någon form av inspelning om man skulle vilja. Det får ni lägga upp som ni vill, den muntliga framläggningen här då. Sen har ni i slutändan en deadline den 9/6 som är deadline för den så att säga sista inlämningen. För det är mycket möjligt att ni på er redovisning till exempel kommer få frågor och kommentarer som gör att ni kommer att behöva arbeta om vissa bitar. Och den skickas till en speciell adress där ser det ut som? Som ni ser så är det här en urkundadress och jag vet inte hur mycket ni har jobbat med urkund tidigare men ni ska skicka in den här i pdf-format och urkund är ett sånt här plagiatsystem som automatiskt upptäcker om ni har helt enkelt lånat lite text från andra källor och återpublicerat det som är så kommer den här att upptäcka det då. Så att tänk på det också, det kommer Johanna nå på att de också det här med att citera och referenser och sådär. Så det är i princip upplägget på kursen. Det vi ska trycka extremt mycket på tycker jag, det är att det är kursnamnet, det här är ett självständigt arbete. Mm. Vi kommer att vara med och kanske ge lite mer handledning eller vägledning i form av de här workshopsen och sådär än vad som är brukligt vid examensarbeten. Vid examensarbeten är det väldigt vanligt att man bara har en handledare och så bollar man med handledaren vid behov. Men vi har styrt upp det lite mer. Men vår hjälp kommer ju mer vara strukturmässigt kring rapport och liksom kanske lite inför. Vi kommer ju inte på något sätt göra något jobb vad det gäller att ta reda på saker eller peka med hela handen vad man hittar. Utan det är ju ett självstöd. Det är ju liksom i slutet av för att få en högskoleexamen. Och ni ser det som ett litet examensprov liksom. Det här knyter ju an till målen för högskoleexamen att det ska vara just självständigheten. Så att vi förväntar oss att ni jobbar självständigt, att ni styr planeringar, att ni hör av er om ni har frågor. Vi kommer inte gå och knacka er på axeln och sådär. Det är ni som ska driva de här arbetena helt enkelt. Bara för att titta och knyta an och titta på schemat så ser det ut så här. Då ser vi att nästa träff är den 29/3. Då kommer vi att göra så, campus. Vi träffas i ny 105 nere i... Ja, ni känner ju igen salen sen förra och gick ettan, då höll vi till mycket där. Nere i källaren. Ja, så vi kommer faktiskt att träffas där så att vi inte sitter här uppe, tänkte jag, datasalen. Då kör vi ungefär 1,5-2 timmar eftersom ni är lite fler på campus då i den gruppen. Men vi kör er som en grupp tillsammans och sen klockan 11:15 så kör vi distans via Skype eller Hangout eller vi får se lite hur vi styr upp det. Men Mats har en grupp och jag har en grupp och vi kan ju så att säga... Inom gruppen bestämma hur vi hanterar det där. Vad händer om man inte kan vara med, John? Jag hade ju stängt av dem helt. Ja, nej, kasta ut det från kursen. Ja, nej. Självständigt arbete, då får ni helt enkelt söka tag i er grupp och fiska reda på vad det är som sas och se till att få feedback på era frågor. Se till att meddela gruppen också om ni är borta av någon anledning så det, man inte sitter och väntar och spiller onödig tid på. Ja. Be någon anteckna eller föra fram. Jag menar, det kan ju vara som så att ni ändå kan skicka in en frågeställning och eventuellt få lite feedback på den av gruppen om någon kan anteckna. Men det får ni helt enkelt sköta med ja, man missar ju tillfället att få hjälp. Så det straffar sig ju antagligen.
Men ni ser här 29.3, 4.4, 26.4, 17.5, och det är de träffarna som är inplanerade. Och sen finns då redovisningarna framåt slutet av sista veckan innan examensceremonin som är den 2 juni då. Mm. Så det är förutsättningen för det där. Och vad har vi mer att titta på här? Vi kan ju det här, behöver inte gå igenom. Redovisningstiderna kommer dyka upp här när det är dags för det. Vi kan titta på grupperna bara så att ni har ett hum om hur vi har lagt upp det. Vi har en lite större campusgrupp. Sen har vi två distansgrupper då. Det är inte jättemånga som gör det här. Jag har räknat in någonstans 14-15 kommer vi att landa på i slutändan. Det finns, hittar ni inte ett namn här så finns det också .. där nere. Och då är det som så att det är vissa som har registrerat sig på kursen men man har inte lämnat in någon ansökan här om att göra. Och därför har inte jag tagit med det utan ni måste faktiskt skicka in den där så fort det bara går så att vi får in den. Och där ser ni också vem som handleder. Och med handledare så menar vi väl, ja dels för campusgrupperna så kommer ni sköta mötena där. Men sen är det väl också de som läser igenom. Själva, när ni, ja precis, Google Docsen där och ger kommentarer. Och vi har försökt, jag och Mats försökte dela här distansgruppen mellan oss så att vi fick lite beroende på vilka ämnesområden ni har valt. Och så, Beppe som kör lite blockchain här till exempel blev jag lite intresserad av och sådär. Uh-huh. Jag tror Peter här skulle köra lite funktionell programmering och det går ju Mats igång på. Så att vi, vi har delat upp det lite på det sättet, planen i alla fall. Jag ska säga det också till de här workshopsen sen. Det finns ju information, ni får titta igenom informationen själva på kursens webbplats. Men till de här workshopsen så kommer vi, nu står det här, till er hjälp har Daniel spelat in en kort föreläsning om vad som kan tänka på när det kommer till frågeställningen. Och sen finns det ingenting där. Och jag är lite osäker på om vi ska publicera dem rakt av eller om vi faktiskt kommer göra nyinspelningar av dem till år. Mm. Så att det kommer att komma upp här och förhoppningsvis så är det du eller jag och tillsammans med Johan Hagelbäck som kommer att göra dem där på något sätt. Johan som har exjobben för årskurs 3, vilket är ganska bra för att knyta. För då knyter vi an lite. Och han vet ju lite vad man kanske ofta bommar på när man kommer upp på kandidatarbetena sen. Mm. Här finns också, ska jag säga, här finns tydliga instruktioner om hur det går tillväga när ni delar de här Google Docs med varandra inför opponeringen så småningom. Så att det ska inte vara något konstigt och det finns instruktioner om hur ni opponerar och vad ni ska titta på där. Så att det där brukar ge sig ganska så väl själv. Gott. Ska vi bara titta på ett exempel på en rapport? Jag tänkte det, alltså det kan alltid vara bra även när vi börjar, innan när man liksom sätter frågeställningen. Vi sa att det är viktigt och det hör, alltså genom rapporten vill vi ju ha en röd tråd va? Mm. Att det hänger ihop och det kan vara ganska vettigt och då liksom studera ett jobb som vi tyckte var bra uppdelat. Det här är taget av de jobben som finns där och det är ju liksom, vi visar innehållsförteckningen här och ska försöka gå igenom det lite. Inledning och så är kanske inte så mycket att säga om, men bakgrunden där, om man börjar med den delen, där handlar det ju egentligen om att bygga upp teorin. Alltså ni ska ju bli nästan experter på de ämnena ni studerar, så det gäller ju att man gör ett litet jobb, man tar reda på saker, hur fungerar, lägger en liksom teoretisk bakgrund till det här och introducerar läsaren så man kommer upp på en viss nivå. Vi vill ju oftast när man kommer till frågeställningar så pratar vi om att försök inte vara jättebred utan försök smalna av så att det blir ett djup liksom, så att det blir liksom, återigen, man ska liksom vara expert på det här nästan och ha det som sin grej då liksom så. Vi kan väl titta här bara vad det här var för arbete. Tillämpningen av den semantiska webben heter då arbetet. Och här ser vi då direkt i bakgrunden att man går igenom vilka semantiska webbteknologier finns. Precis, man gör en bra teoretisk grund till liksom, ja, men vad handlar, dels vad handlar semantiska webben om och sen de teknikerna som finns där. Man kommer vidare till något som vi kallar syfte som också är... Nej, långt upp. Jag tyckte det var knyckt, jag kunde peka så där. Sina grejer. Eller så kan jag göra så. Ja, precis. Syfte, ja. Det är också ganska viktigt. Alltså, varför skriver du här? Varför är det här intressant? Det är ju ganska tråkigt att skriva ett arbete som ingen är intresserad av. Mm. Inte ens du själv. Nej, det är ju nästan det absolut värsta. Så på något sätt så syfte måste man ju ha. Varför är det här intressant? Varför är liksom... Vad vinner jag på att läsa den här rapporten? Mm. På något vis. Mm.
Och sen kommer vi ju till den liksom biten som vi jobbar med, och det är ju själva frågeställningen. Mm. Liksom, här vill vi ju ha en tydligt definierad frågeställning som ni redan från början när ni ställer den känner att det här kan det finnas ett svar på. Och det är inte det att det finns ett självklart svar. Nej, det finns liksom inget ja eller nej. Det brukar vara dumma frågeställningar. Precis, utan man hittar en frågeställning. Och den här frågeställningen är ju på något sätt den röda tråden genom hela uppsatsen. Sen det är den här ni hela tiden ska ha i bakhuvudet när ni egentligen skriver framöver. Då, att knyta an till, ja, men hur förhåller det sig här till min frågeställning? Bakgrunden, är den här bakgrunden överhuvudtaget relevant för min frågeställning? Mm. Eller skriver jag nu någonting bara för att skriva? Mm. Och har man gjort det bra där så kommer man ju som läsare in att man förstår, inte intressant ämne, jag har lite viss förståelse för det. Och man börjar själv fundera lite och sen så kommer en frågeställning då som liksom blir spännande om man vill liksom läsa vidare i det här. Mm. Mm. Sen ett viktigt kapitel, och det här som Johanna kommer att prata om också. Det är mycket möjligt att exakt det här ni har gjort redan har gjorts. Mm. Och då eller om något kring där i de här ämnena. Mm. Tittar man på forskningsprocessen, så bara för att någon har gjort någonting tidigare så betyder det inte att man inte kan göra det igen. Man kan verifiera att det här faktiskt stämmer. Det kan ha tillkommit faktorer som gör att det kanske inte fortfarande stämmer. Man kan utreda det. Men det är viktigt att ni tittar vad har faktiskt gjorts inom det här ämnet. Mm. Och försöka identifiera saker som kan vara viktiga framöver i er rapport. Mm. Och där är ju oftast, när man tittar på tidigare, i alla fall vetenskapliga, så är det ju ofta så avslutas ju en artikel med att ställa ytterligare frågor. Eller att man har inte kommit fram till ett svar på grund av att man då har analyserat sättet man har jobbat på något sätt som man kanske kan ta med sig och påvisa. Mm. Och till och med kan det vara att när man sätter sig in i, det här är ju på något sätt en iterativ process, måste vi vara medvetna om. Ja, när man visst sätter sig in i tidigare forskning, så är mycket mer att man hittar sin frågeställning där. Mm. Oh, absolut. Den här frågeställningen, varför den här kan jag ju ta, och så skriver man om den. Och det måste ni tänka genom hela rapporten, att bara för att vi har lämnat bakgrundskapitlet och kanske jobbar med metoden, så är det inte som så att ni inte ska ändra i bakgrunden, utan givetvis så kan ni behöva gå upp och göra justeringar hela tiden. Men bakgrunden och inledningen, den första delen, där ser vi gärna att man lägger tid. Och det är ju... Alltså där bygger man ju grunden man ska stå på något sätt som på något sätt visar vad man har tagit reda på och vad man kan egentligen när det här arbetet, liksom själva arbetet går vidare. Mm. Mm. Sen kommer vi till en jätteviktig del. Ja, också. Ja, alltid viktigt. Men metoden är ju väldigt viktig. Metoden, alltså hur ska ni kunna svara på den här frågan ni har ställt? Ni har ställt en fråga, det måste ju finnas ett sätt att svara på den här. Mm. Är det som så att ni behöver intervjua ett antal företag för att få svaret på den här? Eller behöver ni sätta upp ett experiment för att göra en prestandamätning? Eller en test av något slag. Ja, exakt. Eller behöver ni göra någon form av litteraturstudie för att se? Något ämne man vill undersöka, och då sammanfoga massa olika litteratur. Och metod, det är ju alltid viktigt. Egentligen det man alltid ska ha med sig i huvudet är ju att metoden ska beskrivas på ett sånt sätt att vem som helst kan göra om det här. Mm. Vad det nu gäller. Tar vi experiment så måste man beskriva hur ser miljön ut, vad är det för, hur många CPU:er har jag, vad är det för programvara och lalala. Så att man egentligen ska kunna göra samma experiment igen och få samma resultat. Vilket då visar att det finns en viss validitet, som man säger, i det. Mm. Tittar man på litteraturstudier så är det ju viktigt att, ja, där gör vi ju någon slags, vi söker litteratur. Hur gör jag det? Vad har jag för sökord? Vilka databaser? Jag gör någon slags, jag får 100 artiklar, men jag måste ju på något sätt välja ut ett par av dem. Hur sker det utvalet? Så att egentligen man skulle kunna göra samma sökning. Och, om 10 år och se om det här har förändrat sig till precis. Exempel. Vi ser också här, det här verkar ju vara någon form av litteraturstudie då, eftersom vi har en rubrik i det här fallet som heter litteratursökning. Och vi har också den här delen kritik till metod som är en viktig del här, att ni kritiskt granskar er egen metod och funderar på, är det här faktiskt det bästa sättet? Det här kan ju vara någonting som man faktiskt till och med kan komma tillbaka lite till när man har börjat sätta igång, så kanske man inser saker och kan fylla på den här kritiken. Men det här skulle kunna vara saker som att ni intervjuar 5 företag, men
det kanske hade blivit bättre om vi hade intervjuat 10. Mm. Det kanske är som så att de här 5 företagen sitter samtliga i Kalmar. Och det kanske vore bättre om vi hade en geografisk spridning. Det kanske är företag inom samma bransch, vilket inte var optimalt. Alltså, försöka, ni ska skjuta på er egen metod. Alltså vad är det för saker som kan också påverka att resultatet skiljer sig från första gången, andra gången? Och ja, precis som du sa, när det gäller enkäter och sånt där, så är det ju mycket också urvalet av de man väljer att ställa frågor till, och vad händer om vi inte får tillräckligt med svar och sådana saker. Och där kan vi väl också, metoder brukar ju vara vanliga att göra enkätfrågor, och det är ju jätteviktigt att man tänker till där, så man inte bara slänger ut det på liksom allmänna frågor, utan hur tänker du motivera varje fråga. Det gäller också att vara ganska tidigt ute där, om man skickar ut dem, för det tar oftast ett tag innan man får svar och sånt där. Men vi återkommer väl till det under den delen, men det kan ju vara bra att redan tänka nu. I och med att man vill jobba fram en frågeställning, så automatiskt så börjar man ju tänka på hur jag ska besvara den. Så man kan ju ha det i huvudet i alla fall. Tänk också på metoden. Ni ska hela tiden återknyta till frågeställningen, så att det ni ska svara på i metoden är hur ska jag gå tillväga för att få ett svar på min fråga, så att ni inte helt plötsligt börjar göra någonting som inte kommer att svara på frågan, utan har frågeställningen med er. Och det där leder ju fram till att förhoppningsvis så i metoden så får vi sen ett svar på frågan, och det är det vi kommer att beskriva i resultatet här då. När det är en typ av, som det har varit här då, en litteraturutsökning eller litteraturstudie, så blir ju resultatet en ganska stor del av... Det blir ju egentligen att man sammanfattar det man har läst in, de artiklar man har valt, försöker hitta relationerna mellan dem, redovisar skillnader mellan dem, ska jag säga. Resultatet handlar ju i många fall om att liksom det ska vara du ska bara en objektiv visa fakta helt enkelt. Du ska inte tolka någonting ute, du ska bara visa. Har man gjort ett experiment så är det mycket diagram och liksom siffror. Hur gav mätningarna? Behöver inte diskutera varför mätningarna på något sätt, utan bara det här blev resultatet av mina 8 mätkörningar till exempel. Tabellform, kanske diagram, gör det tydligt för läsaren att förstå det här, och själv kanske redan under resultatet själv kunna börja bilda sig på något sätt en uppfattning om vad det här kan leda till. Men det måste som sagt vara ett objektivt resultat. Pang, boom. Enkäter likadant, där sammanfattar man ju liksom, så många tyckte det eller beroende på. Man kanske plockar upp om man har öppna frågor och redovisar dem. Så behöver man kanske inte redovisa allt man gör i enkäten, det kan man lägga som en bilaga, men man kan lyfta fram vissa saker att man ser, eller tendenser eller vad det nu kan. Så det är viktigt att tänka på att resultatet där är objektivt, så att säga. Sen kommer vi till den delen där ni får vara mer tolkande, och det är den här diskussionen och slutsatsen som kommer här i kapitel 5. Här gör ni en tolkning av resultatet. Varför tror ni att ni fick det här resultatet, och vad kan vi dra för slutsatser av det här resultatet? Lyckas vi besvara frågan med det här? Det är ju inte säkert vi gör. Nej. Det betyder ju inte att man blir underkänd, utan ett misslyckat experiment eller vad det kan ju vara en väldigt bra rapport ändå, eller liksom ett bra arbete ändå. Så där helt enkelt försöker man ju knyta ihop säcken kring det man har gjort, men där har man också då möjlighet till sin egen tolkning av resultat och sina egna slutsatser. Sen ett jättebra, som vi ser här, punkt nummer 6 då, framtida forskning. Vi har fått ett resultat, det blev kanske inte som vi trodde, eller så blev det precis som vi hade förväntat oss. Hur tycker ni att man, om någon skulle fortsätta på ert arbete, vad skulle ni ge för rekommendation? Ja, och i många fall när man sitter och gör och grottar ner sig i en sån här, så visst, vi har en specifik frågeställning, men förmodligen så inser man ju att det finns frågor som sticker iväg åt andra håll. Man börjar ställa sig nya, och där har man ju då möjlighet att okej, det kan vi inte svara på i den här rapporten, men där kan man ju som sagt ge framtida forskning. Det vore kul att gå vidare med det här och undersöka det ur den här synvinkeln eller den här lilla sidospåret eller vad det nu kan vara.
Och som sagt, det sa vi ju innan, det hittar man ju oftast i vetenskapliga artiklar att det finns då. Det är ju egentligen så vetenskapen driver sig, för alla börjar ju inte från punkt noll. Nej. Utan ofta så bygger man sina teorier och sina fortsatt forskning liksom, och jobbar vidare. Det finns fler exempel. Vi ska se här, jag lovar att jag ska se om jag kan hitta några från förra året också. Som vi kan det här var några år sedan. Jag tror det var två sedan. Så vi ska få till det också på kursens webbplats. Och det här var ju en litteraturstudie som metod. Det sätter ju lite tonen i hur man i alla fall efter bakgrunden Absolut. Bygger upp. Och där ska det väl finnas lite olika varianter. Jag tror också. Att om vi går och tittar på exempelarbetena här, så ser ni att det finns lite olika då. Här ett experiment, här har vi en litteraturstudie och en enkät, vilket är ganska ambitiöst. Det tar ganska mycket tid att göra både och. De brukar ibland gå hand i hand så här. Här har vi litteraturstudie, undersökande, en enkät och så vidare, experiment. Så ni får se lite olika typer här. Vi ska se om vi kan hitta några bra till, som sagt, här, som är representativa exempel. Då. Nej, men det tror jag ger en liten... Alltså vi kommer ju gå igenom varje steg för steg här, men det här ger ju lite kött på benen. Som är bra att känna till liksom, när man jobbar fram sin frågeställning också. Så. Och jag tror att nu vet ni nog vad ni ska göra. Ni har en frågeställning, ni är inte klara med den, men det är helt okej. Se till att fila på den fram till onsdag då ni får presentera den första gången för gruppen. Och sen får ni då vettig feedback här också förhoppningsvis från gruppen och från oss. Och sen tar vi det därifrån. Det är väl vår plan. Absolut. Som vanligt. Ska bli spännande. Ja, absolut. Det är alltid spännande att läsa de här, handleda de här. Det är ju på något sätt kronan på verket på utbildningen. Ja, då. Det visst. Blir ju det här som många arbetsgivare också kan använda för att se lite vad ni går för. Så att, det är viktigt. Sen har vi ju en praktisk profil som vi alla vet. Och även de artefakter ni har gjort i kurserna är ju viktiga. Men det här är en pusselbit. Ja. Och en viktig pusselbit för examen. Ja. Det är faktiskt examensarbetena som granskas väldigt ofta. Jag tänkte när det kommer... Det är en viktig pusselbit för oss, för det är så vi blir granskade i många fall, hur kvaliteten är på de jobb vi släpper igenom. Precis, och det var ju det som vi fick för några år sedan här, att då fick vi en granskning och då var det just examensarbetena som fokuserades på. Där fick vi mycket hög kvalitet, så att vi hoppas att ni fortsätter leverera det till oss så att vi kan få det nästa gång med. Har ni frågor som vanligt så ses vi i Slack-kanalen. Och med det säger vi tack och hej. Tack så mycket.